Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video blir det en ny hälsning som vanligt på kanalen till en person som heter Kasper Larsson. Tjena Kasper Larsson, jag hoppas att du mår bra och att du har haft en fantastisk födelsedag. Att du mår bra helt enkelt och att du tar vara på ditt liv och njuter av dagen och varje minut och sekund som finns faktiskt. Och ja. Jag hoppas att du vill ha för hälsningen som jag skickade till dig, faktiskt. Ja. Ha en fantastiskt trevlig torsdag, min finaste vän.